Frankrike väntar på er hemmaplan i Göteborg. Hur är det? Fantastisk match. Det är otroligt kul att få spela mot de här absolut bästa landslagen. Så det är lite nytt att ha just de matcherna så tidigt i ett EM-kval. Men det är också de matcherna som är fantastiskt roliga att spela. Och vi trivs här i Göteborg och kul match. Vad betyder just att ställas mot idel klassmotstånd, England, Frankrike, även Irland är ju starkt just i det här nya upplägget av EM-kvalet? Jag tycker om det. Jag tycker det är bra för den fortsatta utvecklingen att få ställas mot de absolut bästa landslagen. Och det är de här matcherna som vi blir bättre av och som jag tror att de är viktiga på sikt och verkligen få testas hela tiden. Vad kan det betyda om vi utgår från att Sverige tar sig till EM 2025 i Schweiz? Kan det vara det som saknas att ni ställs mot den typen av motstånd oftare och gör att ni kanske når hela vägen? Ja, men jag tror att det är en viktig del i som om vi skulle ta oss till EM i Schweiz. Att ha fått spela de här matcherna redan nu tror jag någonstans ger en väldigt bra grund och som återigen en utveckling för oss som landslag att kunna ta ytterligare kliv i att kunna spela mot den här typen av landslag och hela tiden behöva vara vårt bästa vi på något sätt. Så det krävs i de här matcherna att vi är det bästa landslaget vi kan vara och det tror jag automatiskt att det följer med väldigt mycket positivt och utveckling. Hur mycket stärks ni av att ni klarade 1-1 på Wembley mot regerande Europamästarna och VM-tvåan England? Ja, vi var nöjda med prestationen framför allt och tyckte att vi gjorde en av de bättre landskamperna på länge och att göra det mot England på med den publiken som var gav oss ändå lite självförtroende tror jag inför den här nystarten som är så det är viktig poäng förhoppningsvis i slutändan. Om man ser på din roll som anfallare just när man möter de här bättre lagen, hur mycket kraft måste du lägga i försvarsspelet och pressen och jobba kontra att om man möter ett sämre motstånd? Ja, men det krävs ju mer såklart. Försvarsspelet är väldigt, väldigt viktigt för oss, precis som alla andra lag. Vi utgår mycket från försvarsspelet och vill att det ska sitta och jag tror att när det väl gör det så har vi mycket att vinna i vårt anfallsspel också. Vi hamnar i mycket bättre positioner i vårt anfallsspel och just i den här matchen så gav det oss väldigt mycket kontringsmöjligheter och det där vill vi vara bra så att försvarsspelet det blir viktigt även i min roll även som anfallare lägga mycket, mycket kraft och energi i pressspelet. Hur mycket tappar man i det offensiva när man måste lägga så mycket i det defensiva? Ja, det är klart, man vill ju egentligen bara spela anfallsspel men det är, i sådana här matcher så vet man att det behövs. Sen kan det ju absolut påverka i energin, hur mycket kraft man har i sina löpningar framåt och sådär. Men det gäller ju att försöka vara lite smart i det hela också. Så att sen är det bara att försöka och köra på så gott man kan så vet man att det är spelare som kan komma in om det inte räcker hela vägen. Hur mycket pratar du med Peter Gerhardsson om det? För jag menar, han litar ju på dig mycket och jag menar, ser man då 106 landskamper men kanske bara 31 mål. Alltså att du sliter ju hårt under VM när du är brons. Du gjorde ett mål på alla de matcherna. Hur mycket pratar ni om det? Att jag offrar mycket i det defensiva. Det kanske inte blir den offensiva kraften och så mycket mål? Men vi har haft en dialog och jag vet att Peter värdesätter försvarsspelet väldigt, väldigt högt och vi har haft bra kommunikation kring det och jag vet att det är en viktig del i den rollen som är här i landslaget oavsett vilken nia det är som spelar så vet jag att han förväntar sig ett hårt jobb och i vissa matcher så blir det mycket av det ansvaret som man får ta. Och ibland så går det ut över det offensiva. Sen har det absolut inte bara med det att göra. Utan det har varit många, många landskamper där jag inte känner att jag har bidragit med de poängen eller de målen som jag vill.
Nej, och en sån som du hade ju ett jätteläge och lägger den ju egentligen snyggt, men den går på tyvärr fel sida stolpen, friläge mot England. Hur länge sitter en sån miss i? Skulle jag fått den frågan för några år sedan så skulle jag ju svara att den sitter i längre. Men det tar ju fortfarande lika hårt på, inte på självförtroendet kanske, lite till viss del såklart, men framförallt en besvikelse som lägger sig över en, och man blir väldigt hård mot sig själv i situationer som dem, för att man vet att det är ett läge som är, det är en 100% målchans. Det är ett läge jag själv tycker att jag ska göra mål i. Det blir inte alltid som man vill och som man tänker, men någonstans så vet jag om att jag ska kunna förvalta det bättre, och jag tror att det är där besvikelsen ligger. Men jag har heller inte råd att gå runt och tänka på den situationen, och för då, ja, någonstans så behöver jag ju börja blicka framåt, och det har jag försökt göra. Ja, när har du lärt dig det? För du säger att för några år sedan så hade det kanske suttit lite hårdare att bli av med det. När har du lärt dig att liksom kasta det lite åt sidan och ändå titta framåt, kommer ny match, ny chans? Jag tror att det har kommit någon, alltså under tidens gång. Man blir äldre och man lär sig hantera sådana saker på ett annat sätt än vad jag gjorde när jag var yngre. Sen har jag väl alltid varit en person, en spelare som har haft väldigt höga krav på mig själv, och det har jag fortfarande, men med bra hjälp också här i landslaget och med personer runt omkring mig, så tycker jag att man blir starkare i sig själv med de delarna, och man får liksom lära sig att hantera det, och det har jag fått göra efter att ha varit i sådana situationer tidigare där jag missat lägen som jag vet att jag borde ha gjort mål på. Som nia så blir det ju så att man på något sätt ska göra mål, det är ju väldigt fokus på det. Hur hanterar du liksom kritik och sånt som kommer kring landslaget när du inte gör mål? Det är ju alltid någonting som man behöver kämpa lite med. Kanske inte om du hade frågat någon annan, men jag har väl alltid varit en... inte att jag inte kan ta kritik, men man vill ju alltid göra sitt bästa och... ja, i alla matcher man spelar, göra poäng och göra mål för att bidra till laget. Men det är också en del av jobbet att ta emot kritik, och många gånger så är den ju också befogad. Sen har jag under de senaste åren kanske valt att inte läsa så mycket, för att göra mig lite mer begränsad till vad jag ser och hör. Och det var återigen sämre för några år sedan, för då tog jag väldigt stor del av det, men det gör jag inte på samma sätt längre, för att skydda mig själv lite från sånt som jag kan tycka är jobbigt i vissa fall. Fridolina Rolfö är ju tillbaka, var ju borta under hösten när Sverige missade OS första gången och riskerade att träda ut audition. Vad betyder hon för landslaget? Supermycket. Det har ju varit jättetacksamt och få tillbaka henne till landslaget, och hon kommer ju hit och gör skillnad direkt, precis som hon har gjort under många års tid nu, och vi vet vilken styrka hon har i sitt spel, och spelar i kanske världens bästa lag, så det är klart att hon kommer hit med kvaliteter och bidrar på ett otroligt sätt i sitt sätt att spela, och blir ju lite av en ledare på planen också. Ser att hon har en väldigt... men väldigt stor mentalitet i vilken spelare hon vill vara och vad hon kan ge till både oss och även i Barcelona. Så att, tacksamt och kul att ha henne här igen. Förbundskapten Peter Gerhardsson har ju haft rätt mycket samma manskap, men det känns som att det har blivit en mer tydlig generationsväxling nu efter VM, och vi ser ju Rosa Cavaggio och andra ta klivet. Vad kan det betyda för Sverige som landslag? Men supermycket. Det är fantastiskt kul tycker jag att se att unga spelare kommer hit och verkligen tar för sig och visar att det är här de vill vara. I mitt tycke har också otroligt mycket kvaliteter att bidra med. Som bara här matchen senast mot England. Cafaggi kommer in direkt och spelar en jättefin boll till vårat mål. Så att det är fantastiskt att de,
att de får vara här, och det är väl förtjänt efter vad de presterar i sina klubblag. Hur mycket behöver ni som har varit med länge jagas lite av unga som kommer fram och visar att det finns alternativ? Jättenyttigt för oss som har varit här kanske lite längre, och få känna att det är många spelare som kommer upp och som har mycket att ge till det här landslaget. Så det är nyttigt för dem, och lika väl som det är för oss att få den här mixen som blir. Och det, jag hoppas att vi på många sätt kan inspireras av varandra, och konkurrens tycker jag generellt är väldigt bra i ett lag. Du kom ju till landslaget efter att Arsenal vunnit ligacupfinalen. Du avgjorde på förlängning, utsedd till månadens lirare i Arsenal. Vad betyder det att du har gjort lite mål, fått speltid och faktiskt vunnit den titeln? Det betyder jättemycket. Det har varit fantastiskt kul den här månaden och få avsluta det senaste här med en titel. Det var superroligt, och jag kände verkligen att jag njöt av det ögonblicket. Och det är sånt som man får, som fotbollsspelare vill få uppleva så ofta som det går. Och sen är det inte alltid så det blev, och nu visste vi någonstans att det här var en viktig match för oss, i och med att vi inte har varit med i Champions League, och vi har inte tagit oss vidare i FA-cupen. Ett fåtal matcher kvar i ligan, men den här titeln var viktig för oss i år, efter ett år där det har gått mycket, mycket både upp och ner. Hur mycket bad blood är det mellan er och Chelsea? Det var ju hetskt mellan Emma Hayes och Jonas Eidevall. Är det lika hetskt mellan er spelare, Chelsea och Arsenal? Det tycker jag inte. Det är klart att man vet att det finns rivalitet. Det är två Londonklubbar, så det är väl precis så som det ska vara. Men jag tycker inte att det är allt för mycket så bland spelare. Utan det är, och bara för några veckor sedan så hade vi en förlust mot Chelsea borta. Och nu var det våran tur att vinna. Så att, man får ta det med en viss ödmjukhet. Hur mycket har du snackat med Jonas Eidevall efter knuffen från Hayes? Ingenting. Jag såg inte när det hände och har egentligen bara sett lite av det på via sociala medier. Men jag har inte pratat eller träffat honom. Hur överraskad är du ändå att det hände? Jag förstår någonstans att det engagerar och det skapar känslor. Så att jag har full förståelse för att det ibland känslor tar över och att det blir reaktioner, så det är egentligen inget märkligt. Apropå Arsenal, du har spelat rätt lite från start den här säsongen. Hur har det varit? Tufft i perioder, definitivt. Varit från en säsong förra året där jag spelade väldigt mycket, och till en säsong nu där det har varit väldigt stor konkurrens mellan mig och Russo i just den positionen. Och sen, det är klart att jag vill vara med och spela, men jag har någonstans också haft full respekt och förståelse för att det är en väldigt stor konkurrenssituation, och vi är också väldigt olika som spelare. Så i vissa tillfällen har jag ju verkligen bara försökt att acceptera att konkurrensen är, att den är för stor. Men någonstans så tycker jag också att det har varit otroligt utvecklande den här säsongen, och känna att jag behöver komma till träningen och till matcherna och vara mitt absolut bästa, mitt bästa jag, för att få spela så mycket som möjligt. Och det har gjort någonting, tycker jag, med mig som spelare i år, och känna att jag behöver vara mentalt redo hela tiden. Och det sker en utveckling där som jag tror är, som jag känner mig glad över. Hur påverkar det ändå en som spelare när man då kan komma till landslaget spelare, att man inte spelar så mycket i klubblaget? Kan känna vissa i höstas, så kom jag ihåg att jag kom till samlingen och kände att jag var kanske inte i min bästa form, och den känslan är ju inte superrolig att komma med när man vill prestera och det är viktiga matcher med landslaget. Och det kommer ju egentligen från att jag inte har spelat lika mycket i klubblaget som jag önskar eller som jag velat. Men sen jag är omringad av fantastiska spelare i klubben och får jättebra träning där, så att det, ibland så kanske sitter lite mer mentalt också, att man
känner att självförtroendet är inte där som man hade velat, men att man, ja, det är fortfarande, jag är fortfarande i träning och jag är fortfarande i full träning, så att ja, men mycket är det mentalt. Hur går dina diskussioner med Jonas Eidevall, eller är han en sån tränare som stänger och släpper inte in spelare till diskussion? Nej, han är öppen för dialog, och det har ju absolut hänt under den här säsongen att vi har haft bra kommunikation och bra dialoger. Sen någonstans så ibland så får man ju försöka att bara träna på och hoppas att tillfällen och möjlighet till spel ska komma. Och sen så länge det finns en bra dialog så är det egentligen bara att köra på. Hur vill du göra i sommar? Kontraktet löper ut i sommar. Hur resonerar du sett till att du inte har fått så mycket speltid? Det är klart att det är en stor fråga. Man vill vara i en klubb där man kan spela så mycket som möjligt. Sen tycker jag nu under våren att det har blivit mer speltid. Men för min del så kommer det också handla om en helhet och en känsla. Jag är inte riktigt där än där jag har full koll på hur jag vill göra. Men jag trivs och har haft en jättebra tid i Arsenal så här långt. Så att det, vad har Arsenal sagt? Men jag vill inte sitta här och prata om de dialogerna som när det kommer till kontrakt och vad som händer efter sommaren. Men jag känner mig lugn och trygg för nu, och sen så någonstans så kommer det handla om att ta ett beslut, och då får jag vara redo att göra det. Hur många alternativ har du? Också en fråga som jag låter vara osvarad. Men du har alternativ? Det finns alternativ. Då får vi helt enkelt vänta och se. Ja. Stort tack. Tack.